Ja, så vi pratade lite och tänkte att du ville vara med. Det gjorde ju 50 gig på 30 dagar, så att jag var ju liksom helt död. Sara Larsson! Ja. Skämtar du? Sofie, lampan lyser rätt. Ja, Johanna. Ja. Melloscenen. Jag vet. Hur känns det här? Jag har typ inte fattat än, för att det har varit så, det har på något sätt gått så fort, men ändå inte så fort, så att jag har inte riktigt förstått det förrän jag var här igår första gången, så bara, men gud, vi ska verkligen göra det, och började repa alla nummer och sådär. Men så kul. När fick du frågan? Alltså det var ganska sent, alltså jag tror att det var typ i december då. Så att det var väldigt sent som jag fick frågan, och det var väldigt fint, för det var Oskar själv som ringde och frågade mig. Det var ju hur kul som helst. Men, ja, men för jag pratade lite med Oskar förra veckan och frågade om dig just inför kommande vecka. Och han var superpepp och sa att ni känner varandra. Men hur, när han ringer dig i december, vad säger ni? Nej, men han är Oskar. han bara, ja, jag visste att han skulle göra det. Och han bara, ja, så jag pratade lite och tänkte om du ville vara med. Alltså det var verkligen så. Jag bara, förlåt, vad sa du? Ja, om du, jag tänkte att det var kul om du var med om du vill. Han bara, det är inget krav, du behöver inte. Alltså jag bara, jo. Eller jag bara, vadå, är det bestämt? Ja, om du vill. Han bara, vi kan ta ett möte. Så det var verkligen så, för vi har ju känt varandra i typ 5 år. Aha. Så att vi är ju väldigt nära vänner. Mm. Så att det var väldigt odramatiskt. Men och sen hela på, jag bara, vad var det han frågade nu? Alltså jag förstod inte riktigt. Men så det var jättekul. Jag är superpeppad. Det ska bli så himla kul att göra det med honom också. Hur mycket betänketid du behövde det, eller? Nej, det var väl 0,0 ens. Alltså det var ingenting ens. Det var så jag direkt. Alltså man kan ju tacka nej till nej. Är du nervös? Kan du vara nervös? Det kan, ja det du kan. Du är människa. Jag har jobbat bort min nervositet ganska mycket. Men på lördag kommer jag ju vara hur nervös som helst. Då kommer jag dö. Nej. Ja, men då, för jag har kollat ut också, för jag vet att jag har några kompisar som jag ska komma och kolla. Så jag har kollat ut vilken rad, så jag vet vart jag inte ska titta. Vart ska alltså, titta då? Men de sitter typ på rad 20 där. Ja. Så det är ändå ganska nära. Men jag vet att jag kommer vara kommer du här. Här? Ja, jag kommer vara det också. Så att jag kommer inte kolla. Jag vet inte om det är på den sidan eller den sidan. Jag kommer bara kolla rakt fram. Ja, jäklar. Vilka är det som kommer då? Men Edvin kommer, mina bästa kompisar Klara, Simon, Hannes, min kille, hans syrror, ja, din salig bland annat. Torbjörn kommer, hans tjej. Så det är ett par stycken. Det är en sektion då. Ungefär som är din bara. Jag har tagit upp hela det. Nej, men så det blir jättekul. Ja, gud vad härligt. Viktigt med stadier. Ja, men faktiskt ändå. Jag hoppas att de... Edvin är ju super mellow-fans. Han kommer att sitta i någon boa och heja på. Det kommer att vara jättefint. Ja, underbart. Kommer Persbrandt kolla, tror du? Alltså, om han gör det så bra. Alltså, hoppas att han sitter, då ser jag hoppas att han sitter här. Jag kan vinka. Ja. Men han kollar på sig. Det kanske han gör. Han har barn i och för sig. Ja. Vem kollar ja, inte på Mello? De kan nog ha en Mello. Ja, men du vet, han skulle kunna stå på någon scen någonstans. Ja, och liksom, jag tänker så. Jag tänker att han är väldigt upptagen. Han har inte lite tid för att kolla på TV. Han känns inte som en TV-kille. Nej, det kanske inte. Men har ni liksom, har ni träffat? Har vi någonting? Har ni för relationen? Nej, vi har aldrig träffats. Jag hade ju blivit så nervös, tror jag. Men om du hade träffat han, eller typ nästa gång jag träffar han, vad ska jag fråga åt dig då? Nej, men jag vill bara, alltså så här, ta en fika. Alltså, jag vill bara så här, att han ska berätta sitt liv. Typ. Men hallå, ta en fika med Johanna. Alltså verkligen, snälla, ta en fika. Men han har inte tid. Nej, men det är klart men han har så mycket. Fika. Han jobbar så mycket. Det gör väl du också? Jo. Ja, men ja, för han så, då ställer jag in. Jo. Inte här, men... Nej. Jag räknade ut lite snabbt, så ursäkta min matte här, men 27 fullsatta Globen följer dig bara på Instagram. Det är ganska mycket människor. Oj, ja, det... Ja, det är helt sjukt ju. Alltså... Jag vet ju inte varför de följer mig. Alltså jag är ju så glad, för jag hade ju aldrig kunnat göra någonting utan liksom det stödet som jag har fått. Liksom. Och de kommer att kolla på mina shower och köpa biljetter och liksom på podden. Alltså du vet så här, de är så himla fina liksom, och verkligen liksom, typ, skriver och tycker om det man gör. Så att jag är så tacksam för det. Såklart. Och hur,
jag tänker det är mycket positivt som kan komma. Men också kanske, jag tänker så här, kommer folk fram på typ krogen och men ursäkta språket eller vad man ska säga. Är det en liksom grej, kommer folk fram och bara, ja, det gör de. Alltså det är mest när folk är fulla som folk kommer fram. Då vågar de komma fram. Men folk är bara snälla och fina. Och sådär. Så det är liksom ingen som kommer fram och är otrevlig. Alltså någonsin. Det händer ju bara på internet. Alltså folk vågar inte vara otrevliga i verkligheten. Nej. Det är ingen som skulle våga gå fram och vara så här. Jag tycker du är så jävla äcklig och ful och dålig. Alltså man gör, folk gör inte det. Alltså. Och de människorna har ju ändå inga vänner, så de är ändå inte ute och gör någonting. Så de sitter ju vid sin dator eller sin telefon. Och säger, så då är det liksom, det behöver man inte oroa sig för. Utan de håller sig på internet och då får man lite avstånd från dem. Vad säger de på internet? Ja, men det är allt ifrån hur dålig man är, hur ful man är, eller att man är tjock. Eller att man liksom, inte förtjänar liksom, det man gör. Alltså det är allt möjligt. Men man får alltså distans till det väldigt lätt. Alltså när man får det liksom varje dag något sånt meddelande, då är man ändå så här, alltså så här, det är sjukt att man ska bli avtrubbad ändå. Jag vet, men jag tror att så här, man kommer alltid folk kommer alltid tycka saker om en. Och jag vet ju så här själv att så här, jag tycker också saker om folk. Sen skulle jag aldrig sitta och skriva det till människor, men jag på något sätt förlikar mig med den tanken. Jag, okay, men jag har ju åsikter om människor kanske som jag inte tycker är så här asbra eller liksom, som jag inte är ett fan av. Och då fattar jag så här, det är klart att folk inte alla människor kan tycka om mig heller. Liksom. Och sen vad man väljer att göra med den informationen, det är upp till var och en. Liksom. Men så det, jag tror att det måste man nog komma ihåg. Att så här, man kan inte tycka om alla. Liksom. Man behöver inte skicka hat. Nej, verkligen inte. Nej, men det ska man inte göra. Men ja, folk gör ju det. Gud, det var bara så här gulligt. Ja. Ändå, jag såg det nu. Ja, men den är på. Roligt, såklart. Det var syslagen, inte hållet för. Men du, apropå men det här framgången och allt, podd och allt möjligt. Du har ju berättat i podden om ditt mående lite. Kanske inte jättemycket. Du får berätta så mycket du vill. Men hur mår du idag? Men idag så jag mår mycket bättre. Jag har liksom, har varit väldigt mycket under liksom 2 år. Framförallt förra året så blev det väldigt, väldigt mycket. Det blev väldigt mycket med turnén, det blev jättemycket. Jag hann liksom inte landa riktigt, jag hann inte vara ledig. För jag var ute och gjorde 50 gig på 30 dagar. Så att jag var ju liksom helt död när jag liksom kom tillbaka och kände. Jag blev sjuk 4 gånger under hela turnén. Och bara så här, var förkyld och hade feber. Kroppen och sådär. Nej, precis. Så att jag var helt utmattad. Och jättesvårt att sova och kunde inte. Så efteråt så var det just december och januari var ganska så här jobbigt. För att jag kände att så här, i huvudet så var jag inte trött. Alltså så här, då var jag så här, då ville jag göra så mycket. Men kroppen så var jag trött. Så då gick jag till min läkare som sjukskrev mig och sa men nu får du liksom ta det lugnt liksom och landa lite. Så jag var ledig hela december, hela januari och bara så här, sov, vilade, tog det lugnt, umgicks med dem jag ville umgås med. Så att idag är det mycket, mycket bättre och jag känner att det, liksom, det var nog inte riktigt att jag var inne helt och hållet, utan det var mer att kroppen började förvarna i att så här, nu får vi sakta ner lite. Så nu har hela schemat styrts om och jag fokuserar mer på en grej i taget än att det blir 1000 saker. Liksom. Så att idag känns det mycket, mycket bättre. Och du säger inte helt inne i väggen? Ja, men precis. Och hitta den där, alltså jag tänker hitta innan. Det måste vara så otroligt viktigt. Ja, och jag tror att jag är ganska dålig på att känna av det. Men sen så var alla som jag jobbar med och Roa som är min agentur och lagfilsverk. Men de sa ju det att det är inte normalt att man blir inte sjuk så här ofta liksom. Man kanske är sjuk 1-2 gånger per år liksom. Man kan inte vara sjuk 4 gånger på 30 dagar. Hinner man liksom ens bli frisk emellan? Jag tror att jag var frisk typ 2 dagar. Nej, och sen så kom det igång igen, men det var ju bara för att när jag väl var sjuk så körde jag fortfarande var på scen och gjorde liksom allting. Så att jag hann aldrig vila upp mig liksom. Men du, framtiden då? För efter Mello? Ja. Vad händer då? Då ska jag ju... Tillbaka hit förresten. det ska jag faktiskt. Ja. Jag ska äntligen få köra min show här. Ja. Min stand-up show, Ringpolisen, ska jag få köra här 2 gånger.
Jag skulle ju kört i januari egentligen. Och sen så kom ju restriktionerna tillbaka. Och så fick vi, då fick vi hålla på och flytta datum igen. Men så det är liksom fokus. Jag spelar in en till sång av Trevlig helg också i april. Men sen efter det här så kommer jag vara ganska ledig. I mars är jag ganska ledig. Jag och Edvin håller på att jobba med ett projekt som vi ska jobba lite med. Som är hemligt eller? Ja, det är faktiskt hemligt. Ja. Det är ett projekt för ett projekt kan man säga. Det är lite 2-1. Men så det ska bli jätteroligt också. Ja. Men Mello på lördag? Ja. Kommer du sjunga? Kanske. Jag måste säga, jag sa det på redaktion så tänkte jag måste komma ihåg att säga till Anna. När du var draken. Uh-huh. Jag gissade så länge på att det var Sara Larsson. Sara Larsson? Ja. Skämtar du? Nej men gud vad sjukt. Det är sant. Åh herregud. Ja, nej, det var det verkligen. Jag ser fram emot lördag. Ja, men super. Tack snälla Johanna. Tack själv.